En månad efter president Reagans tv-tal träffades ett antal personer hemma hos finansmannen John Train på Manhattan för att dra igång en massiv förtalskampanj mot Lyndon LaRouche. Det var den första av 3 sammankomster, alla ledda av John Train. En av deltagarna var John Foster Chip Burleigh. En annan var Dennis King som hade lejts redan 1979 för att skriva förtalsartiklar mot LaRouche. Hans beskyddare och kontrollör var en känd och hatad advokat i New York, Roy Cohn. Vid dessa sammankomster bestämdes också att den högerinriktade Smith-Richardson-stiftelsen skulle finansiera Dennis Kings planerade bok. Boken kom ut 1989 med titeln Lyndon LaRouche and the New American Fascism. De lögnaktiga påståenden om Lyndon LaRouche som man hör i Europa idag är oftast kopierade från Dennis King, som antingen bara ljuger rätt upp och ner eller använder det allra billigaste lögntricket. Citat ryckta ur sitt sammanhang. King påstår till exempel att LaRouche har sagt: Man behöver inte ha en brun skjorta för att vara fascist. Man behöver inte ha en svart skjorta heller för att vara fascist. Man behöver inte ha ett hakkors på sig för att vara fascist. Man behöver inte ha ett spöknippe för att vara fascist. Man behöver inte ens kalla sig fascist för att vara en. Det räcker att man är en. Dennis King försöker få oss att tro att LaRouche talade om sig själv. Aha! Nu ska vi se vad LaRouche faktiskt sa. Om man tar med ett par meningar till från originalcitatet så sa han så här. Aha! Vad är det för människor? De är fascister. Behöver de ha bruna skjortor på sig? Man behöver inte ha en brun skjorta för att vara fascist. Lyndon LaRouche talar här om internationella valutafondens fascistiska politik. Men att påstå att Lyndon LaRouche, som är den största motståndaren till fascism i USA, skulle vara en fascist, det är verkligen en fräckhet utan like. These same racists called me and said, don't have Dr. King to come into Selma because he is a communist, he's a rabble-rouser, and he's an agitator. And everybody was afraid of him. And you know, you can't think, you just don't know how to think of people being afraid and then knowing nothing about a person. Genom sitt orädda arbete fick Amelia Boynton Robinson hjältestatus i Martin Luther Kings amerikanska medborgarrättsrörelse. På 80-talet lärde hon känna Lyndon LaRouche och hans fru Helga LaRouche. I Schiller-institutet grundat 1984 av Helga LaRouche fortsätter hon sin oförtröttliga kamp för alla människors rättigheter i hela världen. The way I became a member, it's a long story, but I found that what Lyndon LaRouche was doing was the basics was the same thing that we did for 35 years in helping people. The same thing that that Dr. King was doing. The same thing that back before that time, people who were working for justice. And it seems to me like it was like a scroll. All of that rolled up into what Lyndon LaRouche is doing and what the young people are doing now. And because of the fact that he is thinking about the less fortunate, and he was thinking about those people who needed help, people of color, people with low income, and they have caused this organization to be an international organization. And do you think people like it? No. Because it was like it was when I was in Selma, Alabama, when the racists told me, why are you bringing these white people here? Why are you bringing these children here out of college? And most of them are white. And that's the way they felt. That they wanted to keep, as he said, we are going to keep our way of life.
And their way of life was to put their feet on the necks of anybody they could. And mostly it was people of color. De som står bakom Dennis King och Chipperley försöker försvara ett system som betyder underutveckling och fruktansvärd misär för miljoner människor. De väjer inte för krig. Att de ljuger för att hålla detta system under armarna borde verkligen inte förvåna någon. De vet också att en lögn bara behöver vara tillräckligt fräck och upprepas tillräckligt ofta för att den ska bli trodd. Joseph Goebbels kallade det den stora lögnen. Den som försvarar det nu rådande systemet, kanske för att globalisering låter så fint, har antingen inte fattat något eller är själv en fascist.